Jag har faktiskt en favorit som jag jobbar ganska nära, som du har gjort ganska mycket. Och då tänker jag på Tony Irving. Han är ju, alltså, många har ju försökt se på honom och sådär, men du har ju verkligen hållit på med honom ganska länge. Vad är det som gör honom så kul att göra? Det är att han talar på utandning hela tiden. Alltså att han... På utandning? Nej, men han tar in för lite luft. Alltså, han blir yr vägen. För han får väl lite syre, eller? Ja, nej, men det är liksom, det blir så här... Okej, David, jag ska visa den här för dig. Han andas inte. Regler för att lära sig dansa är väldigt enkel. Väldigt enkel. Ett, du behöver en partner. Så nu, jag behöver någon fri och villig. Vad heter du? Vad heter du? Hans. Jag beklagar. Kom se. Upp här. Kom se. Kom jag skulle ha sagt något. Regel nummer ett. Så, regel nummer ett. Du måste alltid... Fri och ledig leder och Jesus. Jag ser att du gillar kladdekaka. Okej. Forget it. Du måste alltid titta på din part. Inte i ögonen. Här på bröst. Det här dans. Inte på cirkusoptiker. Okej. Du får fantisera om att jag är din kladdekaka. Okej? Och den här ett och två igen. Rulla runt på höftledarna. Foten fram och rumpen bak. Och sen till fyra, åtta, fem och två. Sen tillbaka igen. Okej, varsågod börja. Ett och två och fyra och fem. Stopp. Börje, jag ska vara helt ärlig här med dig. Du dansar som du har flera veckor sedan du var på toaletten. Stora pappa som försökte dansa.